började jag studera geologi så var det här bara en vanlig gråsten för mig. Men i den här gråa massan finns information som kan berätta saker om hela vårt jordklot. På jordöverflatan och i jordens inre finns det massa mineraler, fossiler och bergarter som vi geologer undersöker. I dessa pröver kan vi hitta massa nyttig och värdefulla skatter som malmer och diamanter till exempel. Geologer söker också efter energikällor såsom kol, olja och gas. UiT, Norges arktiska universitet, erbjuder utbildning både på bachelor, master och PhD-nivå där du kan bli antingen geolog, geofysiker eller forskare. Upptagskraven är generell studiekompetens där det är en fördel att vara stark i realfag. Det sägs också att geologer behöver ämne till att analysera, vara noggranna, systematiska och självständiga. Väljer du att studera geologi vid UiT, Norges arktiska universitet? Då kommer du få en väldigt varierad studievardag. Och dessutom, är du glad i friluftsliv så finns allt det här utanför dörren.